Ja, vilket fint väder och ta en banan. Suga på banan. Nej, nej, inte igen. Nej. Vilken tid. Ska jag äta bananen? Eller ska jag gå tillbaka? Vad ska jag göra? Jag äter bananen. Nej. Vad ska jag göra nu för att bli normal igen? Skriv en kommentar om du vet vad jag ska göra. Jag vet inte. En bajskorv.